Oui, parce qu'elle croise son frère. Ah, ça ne sert à rien de ganska trevligt. Jag ska ändå erkänna, jag brukar inte tycka om sånt här, men det här det har ändå någonting. Hejsan allihopa, det är Simon och Seti och välkommen ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Jag har haft bra med dig där hemma med mig, det är bara fint. Och välkommen ska ni vara till den här videon där vi idag ska soap carving. Är vad vi ska göra idag, eller hur Samuel? Vi ska titta på soap carving. Vi ska soap carva själv. Vi har varit och köpt kniv, vi har varit och köpt tvål. Det här är tydligen en grej. Fråga mig inte, det här är som slime fast hårt. One relaxing ASMR soap carving video. Satisfying soap cutting video nummer 8. Okej, okay. Nu kör vi. Relaxing. Okej, okay. Ja, de skär i tvål. Det är, alltså jag förstår det lite, det är lite mer satisfying. Jag får inte samma sån här ont i magen reaktion som jag får av slime. För slime fucking hatar jag. Det här är ändå lite, jag förstår det nästan ändå. De har karvat små bitar. Och sen så tar man då sin kniv och så skär man då så att de små bitarna ramlar av. Oj! Nu ska det bara skäras. Är det där en tvål? Den har ju värsta sådana små pluppar i sig. Jag har tvålar, det är min. Så jag sa inte mina tvålar ut. Mina tvålar är bara sådana vita hair soap. Det är ett jävla antiklimax måste man ju säga. Det händer ju inte mycket. Och det här tycker folk om att titta på, förstår jag. Då tar vi och öppnar upp. Det här är ju inte en del av ASMR-upplevelsen. Men det kan ju bli om man vill, tänker jag. Nu kör vi. Inte mycket till ljud. Oj, nu ska det krossas ska jag. Ah, det där är ändå ganska trevligt. Jag ska ändå erkänna, jag brukar inte tycka om sånt här. Men det här det har ändå någonting. De krossar liksom tvål med händerna. Så det blir liksom små tvålbitar. Det är nästan samma grej som det här när de kör över saker med en bil. Det är ju också dumt för övrigt. Alltså det är, jag tycker att det är intelligent underhållning, för det är det inte. Men nu är det ändå, någonting. Här är små rullar av tvål. Nu ska man krossa dem. Ja, det ser lite gott ut. Man vill nästan äta det. Titta vad gott det ser ut. Ser du? Det är ändå lite nice, va? Ja. Var köper man en sån här tvål? När köper man tvål som är en liten ros, typ. En liten kanelsnäck, det har man ju inte. Det är väl alltid den här. Jag har aldrig sett något annat än de här klumparna. Oh, potent doft. Stinker. Jag får ut i huvudet här inne, Samuel. Lukta på den. Här är den. Där är den. Här är tålen. Först måste jag ju skära in de här kuberna då, om det är det vi ska göra först. Så det måste alltså skära ett kubmönster. Så det är vad vi gör nu. Jag vet inte om det är en del av ASMR-upplevelsen, jag tror inte det, men okej, det går redan dåligt. Den har redan börjat pulveriseras. Varför blir det så här? Det här är inte rätt. Titta, här är guldiga. Oj, det är för fan rosa på insidan. Det är ju bara vanlig skittvål under till dock. De har ju coatat den med guld. Men man säger att det här är sån här mormor-morfar-tvål ju. Alltså, det är så jävla supersvensk tråkigt tvål. Har de gjort guldet själv eller? Det ser ut som det, för det är helt säkert och jävligt. Det här är ju inte satisfying. Det här är ju bara dåligt. Det är lite som att skära i potatis. Alltså det händer ju inte mycket. Det här ser ut som en potatis också för övrigt. Jaha, okej, de gör de här rosorna själv. Jag fattar grejen. Man karvar loss en bit och så är det mjuk. Och så då rullar man ihop dem tillsammans. Och så låter man dem torka. Det är så man gör de här små rosorna. Undrar om vi har någon, kan jag göra det själv? Tveksamt med den här. Det här blir ju inget bra. Vad fan är det med ändå? Titta, det är bara mjölar sig. Kuben har ju redan hunnit bli. Det här var ju inte meningen att det skulle ske. Det var ju meningen att det skulle, ja okej. Nu kommer då ASMR-upplevelsen. Ja, det kunde lika gärna varit ett ljus eller bara någon jävla. Det ser typ inte ens ut som tvål. Alltså jag fattar, okej, de är mjuka och skära i. Det är det som gör, den här knastrar inte eller någonting. Det är ju verkligen bara så här, ja, det är tvål.
Det är en kniv och det är tvål. Jag är redan fett uttråkad. Alltså det här skulle vara liksom relaxing. Om de tänker att uttråkning är relaxing så absolut. Jag blir mest stressad av att jag känner att jag slösar bort mitt liv. De här är ändå trevliga dock. När det är så en massa små rutor så kommer man så kommer det massa sådana små. Det är ganska mysigt ljud också. Det är ganska mysigt ljud. Det är lite som tvålkonfetti. Det är jag ändå taggad på att vi också ska göra. För det kommer vi väl ändå klara av. Man skär ju bara massa sådana. Ja, det. So far så är det inte speciellt satisfying. Jag vet inte om det är, jag har fel teknik. Man kan ju tycka att det bara är att skära i skiten. Men det var det tydligen inte. Men titta, det är satisfying. Titta. Jag är Emil Lundberg. Detta är en modern Emil Lundberg. Istället för att låsa in sig i friggebo så låser man in sig på toa för att man inte kan bli slagen av sina föräldrar. Och så sitter man där inne med kniven och tänker, vad ska jag tälja för något? Och så ser man den äckliga tvålen i duschen med könsår på. Och så tar man den. Vad ska man göra? Det finns inget att välja på. Och så sitter man där på golvet och täljer en liten tvålgubbe. Och det här är ändå ganska satisfying. Jag förstår de här, de små rutorna. Någonting i mig får man dock att tänka på så här när man, ni vet, man har riktigt torra fötter, man har någon fotfil. Nej. Eller jag vill tänka riktigt torr gamling fot. Eller är det bara jag? De har karvat samma tvål väldigt länge nu. Det är fortfarande här skala potatiskänslan känner jag. Kan man smälta tvål till att bli en solid tvål sen igen? Är det som slime att man kan dela upp det och sen föra samman det igen? Du har ingen kunskap om tvål. Inte den kunskap. För annars är det ett jävla slöseri på tvål, tänker jag. För det är väldigt mycket bara att nu tar vi en tvål. Det kommer vi också göra. Vi tar ju en tvål och förstör den bara. Och sen kastar vi det. Det är ju lite emot egentligen. Jag står ju inte för att man ska bara så förstöra saker för skojs skull. Det är liksom inte. Det är jag inte för. Jag ska visa hur man täljer en tvålgubbe. Nu jävlar. Så. Jag tänker att här är början på ett huvud då. Nu ska vi komma ihåg att Emil i Lönneberga. Emil inne på toaletten har ju timmar på sig. Medan han väntar på att hans föräldrar ska lugna ner sig. Medan då jag har ju ynka minuter. Så. Nu börjar det hända någonting här i tvålen. Armar. Kropp. Huvud. Är du med på det nu? Öga. Öga. Mun. Syns det? Ja. Han är ju depressed. Ja, det var svårt att göra en glad mun, men jag har ju bara en kniv att jobba med här. Nu får vi fan cut me some slack. Jag ska skruva upp på högsta volym nu så ska jag bara försöka immerse myself. Åh, the cubes. Men vi är tillbaka den här potatisskala-grejen. Och då bara säger, ja, det kunde lika gärna vara en potatis. Här var man fully emerged i sina cubes. Det fick man inte vara, nej. Ja. Det är ju fina tvålar de har hittat i alla fall. De är väl så här cloudy och färgglada och så här. Det känns ju trevligt. Och jag är så rädd att jag ska slinta och skära av mig i tummen. Typ. Tror de gör det lika aggressivt som jag gör? Men de har så djupa skåror i sina. Varför fan inte jag till dig? Alltså mitt bara smular sig deluxe. Ska man gå in igen på varenda en och bara. Nu ska jag verkligen försöka här få till någonting som är bra. Jag menar, exakt samma typ av rakblad som de har, så det kan fan inte vara det handlar om. Ja, ska han få en partner eller? Ska jag kompis? Oh. Det var nära min tumme då. Jag tar ner den lite. I hate it. Jag har ont i huvudet nu också, det luktar så jävla mycket tvål här. Usch, det här var en hård tvål. Det här var inte satisfying, den här bara smular sig. Titta på detta. Det är verkligen en sån riktig duschtvål. Du vet när man duschar hemma hos någon annan och det ligger en sån tvål där. Kan du relatera? Så fyllt med hår. Det är så mycket könshår på den tvålen. Ja, men ska man få dem aldrig i duschen? Det blir inte som att de tvättar händerna i duschen. Nej, de tvättar sig på andra ställen. Snusk. Jag står ju fast vid att det är ett antiklimax. Alltså slime, då händer det i alla fall någonting. Även om jag hatar det som händer. Så är det ju, jag är väldigt nollställd till detta. Men jag tänker att det trevliga kanske är själva upplevelsen att skära i dem. Det är inte kul, jag har gjort en gubbe. Ja, det här är det här. Ska jag försöka krasa det? Det krasar inte.
Det blir nästan en ny tvål. Kan vi baka ihop det till en tvål eller? En massa. Jag tänkte en hund. jag har tröttnat nu. Jag har fan tvål överallt. Sämst! Det är sämst! Tack så mycket för att du tittade. Jag besökte mig och Mario. Om du gjorde det kanske får säga en video till. Jag har tagit 2 stycken till dig här. Ett extra tack till alla som likar och kommentar. Och prenumerera på YouTube-kanalen. Det betyder så mycket för mig. Och jag kan ha det hoppas jag verkligen ni vet. Så får ni ta hand om alla kings. Som jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses när vi ses. Oj.